jag på Anders Tärning, snickare som bor ute i Lilla Madvik, 4 mil från Göteborg ungefär. Mm. Och här är ett stort trivs vid en sjö som heter Ömron. Kanon både vinter och sommar. Badar vi på sommaren och så åker skridskor på vintern. Just idag regnar det, så det kan inte så kul. Det ska du göra också då. Och här lever jag mitt liv, det mesta. Jag har arbetsplatsen här också som en lilla snickarverkstad. Där vi knopar ihop lite instrument. Just det. Mestadels klavikord. Just det. Men det blir lite lagningar och lutor och balalaika har jag fixat en. Fiolen brukar spricka så de kommer de hit när de inte låter längre. Det är kul. Lite harmonium och sånt. Mestadels är det klavikord. Som kanske inte alla vet vad det är, men ett övningsinstrument för organister. Just det. När liksom introducerades klavikordet i vår kulturhistoria? Det hade sin höjdpunkt på sent 1600-tal. Sverige dröjde sig kvar in på 1700-talet. Vi hade importförbud för musikaliska instrument. Det gjorde att de svenska klavikorden utvecklades väldigt mycket. Blev väldigt, väldigt bra. Lindholm och Söderström var aktiva i Stockholm. Ja, sekelskiftet där, 1700-1800-talet. Och byggde väldigt kvalitativa instrument. De finns lite runt om i världen faktiskt. Idag är det ju museiföremål, de gamla, för de vrider sig med tid så de går inte att spela på till slut. Spännande. Och jag vet att du har någonting ganska rykande färskt ute i verkstaden som ligger och väntar. Det har ju under många år diskuterats hur man ska få ungdomar, barn och ungdomar att intressera sig för orgelmusiken. Och en väg att gå skulle vara Suzuki-metoden bland annat. Och då skulle vi få fram ett instrument. Och nu äntligen har Joel Spester och jag satt oss ner och försökt utveckla något. Typ, vi har inget namn på den, men vi kallar det kvartsklavikordet än så länge. Vi hoppas kunna hitta på något trevligare namn. Och det är väldigt spännande. Först när jag började bygga det så kom jag på liksom, eller förstod jag hur storleken på det. Och det, om man kan uttrycka ett instrument som gulligt, så är det faktiskt gulligt i detta fallet. Det blir man ju väldigt nyfiken. Ja, så vi kan gå ut och titta. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Vi ser om vi klarar oss från eldregnet. Här har vi en full size, eller vad kallar vi den här? Det är en av de större. Ja. Silverman-kopia. Just det. Som har ett omfång från F till F3. Väldigt användbart om man spelar Bach. Ja. Och här borta står då det som strax kommer att bli ett kvartsklavikord. Bra mycket mindre om man säger. När man ser dem så här vid sidan om så fattar man ju att det är storleksskillnad. Vill du ställa den lilla på den stora? Går det att göra? Man ser. Här får man ju en uppfattning. Det betyder att även tangenterna är då mindre på alla dimensioner. Det är ju tänkt som barnhänder. Då är de bara 17 mm, knappt det. De här är 22. Så det skiljer 5 mm bredd på själva huvudtangenten. Ja. Det gör ju rätt mycket. Då kan man ju minska omfånget. Och sen är det ju bundet och trippelbundet på flera tangenter. Då kan man minska
storleken på instrumentet, djupet. Normalt är att man kan ha två toner på samma strängpar. Mm. Eller upp till tre toner på samma strängpar. Just det. Och sen har Joel valt att ha kort oktav. Mm. Alltså du har inte halvtoner nere i basen. Då kan du också krumpa det för det lite mindre. Mm. Det blir spännande att se hur barn uppfattar det och de lär sig. Så det här ska man alltså kunna ta med sig under armen? Och du glock på det så är det tänkt att man ska kunna ta det under armen. Det väger ju nästan ingenting. Så det är väldigt behändigt för mig. Mm. Har det gjorts några sådana här kvartsklavikord någonstans i världen i den här storleken? Jag är inte säker. Små klavikord finns ju. Men om det har funnits något exakt så, jag vet faktiskt inte. Men det kan inte vara många i alla fall. Spännande. Så det är en nytänkande. Om man går tillbaka, du nämnde att det här är ett instrument historiskt som har varit ett övningsinstrument för organister. Vad är poängerna pedagogiskt med det här kvartsklavikordet? Just kvartsklavikordet, alltså spela klavikord är ju att du kan inte ha samma teknik som du sitter och spelar på en synt. Nu kan du sitta med raka fingrar och det låter hur vem spelar. Klavikordet det har ju sån direkt kontakt med strängen. Det är ju tangenten och sen i andra änden sitter ett mässingsbläck som slår an strängen. Och då har du en direkt kontakt med fingern via tangenten. Så det är rätt avslöjande, eller mycket avslöjande, om du inte har rätt teknik. Och då måste du lära dig från början. Barnet måste lära sig att spela med rätt. Som Joel uttrycker det, du ska gå på tangenterna med fingrarna. Du kan inte spela så här, för det låter inte. Det blir bara ett bzz. Men har du liksom kraften och tyngden från armen så blir det bra. Och då kan du också moderera ljudet på ett helt annat vis. Mm. Det är väl nästan det viktigaste. Och det kan du inte få från någon elektronisk grej, utan det måste du använda något sånt här. Mm. Och ska du sen övergå och spela gamla historiska mekaniska orglar, har du fel teknik då, då orkar du helt enkelt inte spela. Det får man göra ändå, alla får investera fingrarna. Mm. Men det är så tungspelat, så det underlättar mycket om du har rätt teknik. Mm. Om pratar vi orgel så vill man ju ha en pedal också. Ja. Kommer det finnas det till det här instrumentet? Jag vet inte. Vi ska försöka få till någonting tror jag. Och hur ska det gå till? Viktigt. Vilken storlek kommer den? Är det också någonting man kan ta under andra armen då? Eller hur kommer det se ut? Ska det vara meningsfullt så måste det vara det. Och det. Jag vet inte än. Men vi ska ta detta för oss så får vi se om vi kan få fram en pedal. Spännande. Ja, det är riktigt spännande faktiskt. Och då blir det en självständig pedal? Ja, det ska vara en egen låda till pedalen. Det är ju tanken. Mm, ja. Och då har vi, på den här har vi alltså då, vad kan jag räkna här, 3 oktaver, kan det vara så? Ja, ungefär. Just det. Och så pedalen. 41 tangenter. 41 tangenter, ja. Jag tror vi pratar om pedalen, skulle bara vara en oktav i princip. Något sånt. Ja, räcker bra. För att kunna få igång fötterna och känslan. Ja. Det är inte så lätt med att spela både pedal och om man inte kan tänka på fötter och vad man ska ju inte tänka. Man ska ju göra automatiskt. Ja, man måste börja tidigt. Precis. Vad kommer du göra idag då? Nu ska jag, har jag designat hela tangentbordet, borrat alla hål, så nu ska jag limma på belagen, uh-huh. Så det är ytbeläggningen, det som är svart på det stora. Var har du då någonstans? Jag vet inte, jag har inte riktigt vad, jag tror det blir boxboom. Sågas upp, så man sen limmar på, sen när det är gjort så slipar man och får det jämnt och fint. Sen är det dags att såga upp det. Just det. Och de här, hur tjocka är de i det här skicket? De här är 3 millimeter. Just det. Och de ska ner till kanske 1,5 då, eller? Nej, jag tror jag behåller dem som de är i så fall. Om de är andra. Ja, ja, ja.
Buxbomber är väldigt bra, det är ju inga porer, det blir jämnt och fint, man får fin yta. Ja. Och då behandlar du det med olja eller hur? Nej, det ska inte behandlas. Det är helt obehandlat? Ja. Precis som på baksidan på halsen på en fiol är ju precis. Icke lackad och resten, det blänker som bara den. Ja. Den ska vara naturell. Mm. Du kan polera dem, men du gjorde det till när vi byggde klavikör till Gunnebo. Ja. Det var ju en lite lyxmodell. Ja. Och tänkte då får jag lägga ner mycket möda på dem. Och då kom Joel och så provspelarna och så med på andra så den här tangenterna är alldeles för hala. Ja, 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 så det, ja, ja. Det är inte heller bra. Nej. Så jag fick matta ner dem. Ja. Ja. Så ska du göra så lite halvtoner också. Så jag tänkte bara ta något. Ja, där kanske jag använder på öronen. Ah. Körsbär är också bra, det finns inga porer. Har du någon päron hemma som man får se? Ja, jag har en päron. Planka. Här är just en päron. Just det. Det är väldigt slätt fint. Ja. Otroligt tätt. Ja. Och sen vet jag inte riktigt vad som är med päron, för vi har ju byggt många instrument nu och kommit fram till den guidningen till tangenten. Ja. Det är det som är tystast. Det låter. Mm. Ja. Och det är så fascinerande det med olika träslag. Eftersom vi började bygga på oljeverkstaden i Göteborg, då hade vi tillgång till mycket ek. Alla stämstockar och sånt gjorde vi ek, för det är ju starkt. Och säkert. Mm. Men sen skulle jag bygga ett instrument i egen regi och då tänkte jag, nej, nu ska jag gå så nära det vi vet historiskt man använder. Och då hade man lönn i stämstocken, vi hade alltid använt ek. Mm. Jag förstod inte riktigt varför, för om jag passar in den och man knackar på den. Då eken låter helt död jämfört med lönnen. När du knackar på den så det blir som klang i den. Så. Mm. Så, liten detalj som kanske gör det där lilla sista man har fått få ett kvalitativt bra instrument ljudmässigt. Mm. Kul. Oerhört spännande. Ja. Ja, vilken ära att få komma hit och se det här. Mm, kul att du hade tid att komma hit. Mycket nyfiken och vi följer dig. Ja. Ja, med intresse. Tack. Tack själv.